Ja men hallå där allihop och varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Så ni som följer mig på Twitch och något ett, gå in och följ direkt länk ner i beskrivningen. Ni vet att jag tog Elite 3 förra helgen. Så idag så ska vi öppna mina Elite-belöningar. Och sen har vi även lite andra fina paket, lite Iconsoft-paket 84x20 och sen har vi även något 83x25 paket. Så det kommer bli en riktigt, riktigt nice video. Sen har jag faktiskt även 50 paket sparade i butiken som jag öppnar idag. Men om ni gillar videon, ja men då glömmer ni inte att slänga en tumme upp och glöm inte heller att prenumerera på kanalen. Mitt nya mål, 3000 innan FIFA 22 kommer ut. Kan vi nå det? Jag tror faktiskt det. Så att gå in nu och bomba subknappen. Gör det och gör det nu. Glöm inte heller att slå på ringklockan. Men vi hoppar in i videon. Men innan vi hoppar in i videon, vem har ni fått era red picks? Spelar ni fortfarande Weekly League? Ni kan väl slänga en liten kommentar här nedanför vad ni har fått i era red picks. Let's go. Vi tar upp den här 83x25. Jag tror att det håller på att öppna sig. Sheesh! Fiskeman med ett guldkort. Hur känns det? Vilken jävla potential han har. Vilken potential. Spelar med världen. Där har vi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nej, men kom igen nu. Byt rating. 12, 13, okej. 14, 15, 16, 17, 18. Nej, men det går ju inte. Vad håller du på med? 19, 20, 21, 22, 23, 24. Okej. Okay. Det här var ju riktigt jäkla dåligt pack alltså. Men vi har slutat i alla fall med en Angelino. Nej, det här var inte bra alltså. Gurra har ett 84-paket. Galet. Bror, du suger. Fan sa du? Ursäkta. Nu ska vi öppna 84 gånger 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Vi har 13 walkouts. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Det är inte duplikat. Är det här 14? Sa jag 13 på Robertson eller? Det här är 14, okej, 14. Det här kan vara ett helt bra paket alltså, chatten. Det är ett skitbra paket. 15. 16. 17. Hej. 18. Är det två stycken Team of the Seasons från Bundesliga här nu? Ja, men det här är ju dunder. Nej, säg ingen Andres Silva och Angelino. Säg inte det. Det kan man andra ligan också. Kan det fortfarande? När Baku är. 19. Davis! Tada, vad bra! Boom! Davis. Sista då. Sista. Ah, jag kör nu bara. Jag kör nu bara. Och Sabitzer. Ah, Sabitzer. Jag vet inte vad... Vad säger man om Sabitzer? Är det bra eller? Ah, men det där är ett bra paket alltså. Jäklar. 13 walkouts. Nu kör vi. Kom igen då! Nu åker vi då. Hela vägen till banken. Hela vägen till banken. Garanterad Team of the Season. Bonusliga. Nej! Stort L! Eriksson. Sorry alltså. Vi tar upp den här då. Erki Perki. Eller tyvärr. Nej, det får en walkout. Ingen blå dock. Nej, sommer. Ful kille. Ful kille. Du får i alla fall en walkout ifrån de här paketen. Och det är inte alla som får det. Vi tar upp den här nu. Team of the Season-spelare. Jag vet inte om vi skulle göra någonting speciellt, men det gör vi inte nu. Statsback! Oh!
Nej, nu har jag panik alltså. Jag ska försöka byta scen och försöka få fram den som jag ska vara framför, okej? Okay? Ah! Ikon nu alltså. Ser ni eller? Ni ser va? Sancho tror fan sig. Nej, Kimmich kan inte vara. Det är för bra. Den är riktigt fin. Den är underbar alltså. Den gillar vi i chatten. Den gillar vi. Mycket fint ju, Abbe. Det är ett stort jäkla V alltså. Titta här då. Titta här. Elite 3. Det här är mäktigt alltså. Elite 3 chatten. 70k coins. Ett team of the season paket. Premium Bundesliga. 100k pack. Och 3 spelare. Vad vi får välja mellan. 5 spelare. Okej. Okay. Vi gör så här. Vi gör en sån. Okej. Okay? Hej då. Är det något bra? Är det bra då? 1, 2, 3. Oh! Vi tar Hummels va, för Sabitzer har vi redan, Bako har vi redan, Rafa. Nej. Vi plockar Hummels här för rating. Sancho kommer, Melker. Sancho, glöm inte Sancho. Kom igen nu, vårt andra spelarval. Eller Levan eller Goretzka eller Kimmich. Nej men någon bara, någon fin jäkla lirare. Ingen vi har. Snälla. One eternity later. Ey! Pedro Gonçalves ju! Han är bra! Den här killen är ju riktigt bra. Axel, det är mina. Den här killen är bra. Den här killen är riktigt, riktigt fin. Men tar vi en... Alltså, tar vi Pedro? Eller tar vi Neuer? Jag tänkte inte på att det var Pedro Gonçalves. Den portugisiska Bruno Fernandes. Det är ju den ändå, gurkan. Kommer vi använda? Kommer vi använda Pedro? Vi tar Pedro. Vi tar Pedro. Ja, men det är ändå bra, 300k-spelare. Nu kommer Davis. Vill vi ha Davis? Ah, Davis skulle vi inte tacka nej till. Snälla. Sancho eller Kimmich eller Goretzka? RIP. Otavio har vi redan packat. Vi har Otavio i klubben. Men vi tar en Otavio för att slänga in i en SPC. Det är fodder. Men vad fan, jag tänkte ändå något bättre än det här alltså. Skitsamma, vi tar Otavio. Vi behöver göra en SPC-chatten. Vi behöver göra en SPC nu, för vi behöver få bort Carrasco. Tapsoba kommer vi göra oavsett. Skitsamma, jag orkar inte. Orkar inte bry mig alltså. Vilka vibes. Snabb säljer honom. Vad håller du på med? Hej! Ja, men den är bra. Från ett 7,5 paket. V-chatten. Kan jag få ett dubbel V-chatten? Nej, han är duplicate också. Eller han är saleable. Ah, fy. Jag må vara Real supporter. Jag må älska Ronaldo. Eller älska Ronaldo, jag vet inte. Det gjorde jag för att han spelar Real. Men han är ju... Det är en av världens bästa spelare genom tiderna. Om inte den bästa. Griffo, 82 rata. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Åh, Ali också. Vi har ju fortfarande ett Bundesliga Team of the Seasons pack kvar. Hur många subs? Oh! Dembele. Höjbjer. Nice. Vamos, vamos, vamos. Vi kör. Havertz. Ah. Royce. Ah, Brant. Brant. Bedöm. Nej, ful kille. Usch. Usch. Vad ful. Vad ful kille. Jag hinner ju inte. Vad kommer vi 19.00? Ingen aning är med. Zapp. Oh, hej och en inform. Millik. Okej. Okay. Okej, 84. Nej, det är ett bra paket. Sommer får vi.
och Millik och en annan inform här. Vilket paket! Tjena kexet! Så det här smular? Så sa jag Aros. Och hon föll pladask. 100k-paket! Åk nu då! En timme till sisen. Minst det! Det, det här var ett 100k-pack, chatten. 100k. Köp aldrig 100k-paket. Men titta här nu då. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Nu åker vi hela vägen till banken. Vänta, vi ska göra något. Vänta, vi ska göra något. Där, deras originalposition är. Nu åker vi. Nu åker vi. Kom igen då. EA. Snälla EA. Inte Haaland. Inte Hummels. Sancho. Vamos, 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 vamos. Snälla du. Snälla du. Ge till mig. Kom igen. Okej. Okej, det där är godkänt ändå. För det kan ligga något jättebra bakom. Det kan ligga en Goretzka. Det kan ligga en Goretzka eller en Davis. Snälla EA Vancouver, vad har jag gjort er? Kan jag få något bra nu? Vad kan mer ligga? Vad kan mer ligga? Goretzka eller Davis nu? Snälla. Trycker vi eller? Kom igen. Det gör så jävla ont, ass. Det gör så ont. Kunde det ha blivit sämre? På riktigt? Kunde det ha blivit sämre? Typ 300k. Okej. Okay. Vilka bra belöningar. Nice! Vi fick 600 för den här silverspelaren. Ej! Vi släpper det här paketet direkt. Vi släpper det och vi går vidare. Ingenting ska stoppa oss. Ingenting ska stoppa oss. Okej, okay, förstår ni? Förstår ni? Förstår ni? Så var de där. Tjena, tjena. Titta här, chatten. Titta här då. Lite paket. Ett till paket har vi. Ha? Qui-Gon. Eller nej, jag menar Tabsoba. Tabsoba hemma. Ah, det är så vackert. Alltså vackert, Tabsoba.